Ja, men det är hejdlöst. Hallå gott folk, det här är Anti Wally och det är dags för att spela lite mer CSGO. Så alltså, kapprustning är fucking gun game gott folk. Kapprustning är gun game. Vi söker ett game, det här kommer gå, vi kommer kötta. Jag har inte spelat så mycket CSGO, men jag tror det kommer bli kul, det kommer bli kul. Ni får helt enkelt se hur ni gör, glöm inte ge vi en fet tumme upp. Så kör vi helt enkelt. Varför jag inte gillar CSGO? Det är för att man måste hålla på och skjuta typ på fötterna på folk när man ska döda folk. Vi ser helt enkelt hur det blir här nu då. Nu köttar vi. Jag har ett vapen, det heter MP9. Och det tycker jag personligen är ett bra vapen. Nej, jag ska ha ingen aning om vad det är för något vapen. Wow, wow! Gun game, motherfucker! Är det enemies? Match börjar om, aha, jag trodde matchen hade börjat. Matchen börjar om 2 sekunder. Nu kör vi. Vi börjar med MP9. Vi har kniv, nästa vapen är Mac 10. Nästa vapen är, det kan jag inte se, men det är ett vapen i alla fall. Nu kör vi helt enkelt. Jag är med SWAT här idag. Nu gäller det att komma leverera. Jag kommer leverera nu, gott folk. Tog jag han. Kommer leverera nu, gott folk. Och hur kunde han ta mig där då? Om det var ett Call of Duty hade jag bara kunnat skjuta honom i ryggen så Call of Duty går ut på. Oh, headshot! Det är lite kul ändå CSGO faktiskt. Speciellt när man är grym på det. Så ja, vi har PP-bizzen. Nu ska jag jobba på att skjuta under mot sådana som det var massa som skrev. Typ där. Titta! Om man skjuter på fötterna, då kommer skottet i huvudet av någon konstig anledning. Ladies and gentlemen, CSGO. Mm! Så hela spelet går ut på att man ska skjuta på fötterna. Jaha, då är jag med. Då fattar jag hur spelet fungerar. Då är det inte så svårt, eller? Om du bara går ut med att skjuta på fötterna. Titta här när jag dödar någon då. Ja, det var en shotgun visst. Det är bra när de skrivit ut det. Kom upp en stor skylt på you are playing with a shotgun now. XX. Vi har alltså flutt i vårt lag. Sånt AK. Oh, nästa shotgun, vi har XM1014. Det tycker personligen jag är ett riktigt bra. Nej, jag har ingen aning om vad det är för något vapen. Fuck. Men vi tar det här gott folk, vi tar det här. Jag ligger inte sist i alla fall. Det är hela mitt. Så ja, nu kör vi med avsågat hagelgevär. Se om det här funkar. Med ett avsågat hagelgevär. Jag vet, det kanske är någonting jag har. Där var det visst en. Så ja, sitt ner. Han levererar. Nu ska jag få ett sånt där riktigt headshot som alla drömmer om. Och så fick han ett headshot direkt, du vet. Jag börjar faktiskt komma in i det här gott folk. Jag har spelat CS innan. Det är bara att jag är dålig på CS. Precis som min kompis som har spelat COD innan, men han är dålig på COD. Jag nämner inga namn, men han har hållit på med YouTube. Jag är väldigt högt upp här nu. Nu är det jag som är kingen av Kina här. Så vi ser vad vi kan döda någon. Ett sånt här riktigt hukande huvudskott tänkte jag lägga. Kunde vi haft det här, men det hade vi inte. Hopp! Whoop, whoop! Vi levererar gott folk. Levererar? Vad är han? Där har vi han. Oj, oj, oj! Det här var inte lika oj, oj, oj. Kom igen nu, vi har det här. Jag har faktiskt plus där, ska folk. Jag tror aldrig jag haft det i CS innan. Det går kanske inte i omshotta. Mina skills med AVP är med. Gott folk, glöm verkligen inte att ge videon en fet tumme upp om ni vill se mer CSGO. Jag vet att det är några som vill se det. Och jag gillar att lägga upp vad jag vill liksom. Det är min kanal, jag lägger upp vad jag vill. Ibland är det Call of Duty, ibland är det GTA. Nu ska vi ta han här, han dog redan. Vi ska döda honom med kniv tänkte jag. Det har jag aldrig någonsin gjort. Tog igen. Tog igen med kniv. Eller inte, nej det gjorde jag inte. Jag tror jag blir dödad av kniv. Ja! Yeah. Vi kör shoots. För det är illa att skjuta liksom. Kör vi shoots. Ja, awkward. Tänkte att vi bara kan skjuta lite. Det är bara uppvärmning nu. För det fattar jag den här gången.
Det gjorde jag inte förra gången. Men nu kör vi helt enkelt. Nästa vapen är Mach 10 som vanligt. Och nu kommer jag vinna den här gun-gamen. Ja. Oj, det var kanske mot bottar. Men bottar är också människor ibland. Nu kommer alla säga, men du fuskar, du kör mot bottar. Men jag vet ju inte när det är bottar och inte, är du med? Jag bara kör ju. Nu känns det som jag verkligen har kommit in i det här. To be honest. Där dog jag av en bot. Bot etan. Vi kör runt här. Springer runt. Vi tar han, gott folk. Jag är ledningen. Jag har 6-1 i stats. Aldrig någonsin haft så här bra stats i faktiskt CSGO innan. Så jag är väldigt glad. Nice shots, tack så hemskt mycket. Det betyder verkligen mycket att du tycker det. Nu kör vi här. Det var inte lika bra. Good kill, thank you very much. Bra! Antivoli. 10-3 har jag istället. Åh! Ah! Ah! Sitt nu! Åh! Nej, det hade varit en three piece. Hoo, yeah. Hoo, wow. Folk, jag pungar ju. Om jag får säga det själv. Nu går vi upp här. Han ska vi ta med sniper, tänkte jag. Det gjorde vi. AVP, skills. Jag fick någon sån här grej upplåst. Jag vet inte riktigt vad det betyder. Bra, det är bra. Vi har glocken nu. Jag dog av Snowman. Han är en snöman. Jajamän. Kanske är snömannen som alla letar efter. Jag är inte så bra på pistolen, va? Det spelar ingen roll. Ja, det var något annat vapen, ja. Vad är det här? Tack. Ja, är det one shot? Jag träffade den två gånger. Jag känner att jag börjar komma in i CS nu, gott folk. Oj, där tappade jag musen, det var inte så bra. Kom igen nu, jag tappade det här. Jag hade ju, kunde ju vunnit där ju. Jag kunde faktiskt vunnit. Men jag har inte förlorat den. Där ska man kasta Semtex. Så ja. Åh! Kom at me, bros. Kom på mig, brorsor. Han visste att jag kom där, snömannen. För han har ju stora fötter. Hur dålig kan det vara? Nu har jag dubbel. Jag har aldrig kommit så här långt. Jag kommer ta det här nu, gott folk. Nu kommer han i tunneln. Sista, nu kommer jag. Sista. Nu ska jag döda någon med kniv. Det är det spelet går ut för. Då tänkte jag att jag sitter här och väntar till någon går förbi här. Jag ska fan vinna den här gun-gamen, alltså, om det så är det sista jag gör. Nej! Jag var på kniv. Jag hade 26-16. Det är nog min bästa stats någonsin i CSGO, vet folk. Jag kom tvåa. Det är fan värt en like, alltså. Dela jättegärna videon, kommentera, ni ska självklart prenumerera på min YouTube-kanal för mer awesome content. Och det är faktiskt så att idag så la den här tv-produktionen på SVFs högskola upp den här dokumentären de gjorde av mig i somras. En 9-10 minuters lång dokumentärfilm av mig, helt enkelt. Om ni vill se den så länkar jag den ner i beskrivningen. Annars så får ni ha en fortsatt trevlig dag, så hörs vi i nästa video, gott folk. Hej på er!